Mina damer och herrar, jag är här som representant för LFKPR, Landsföreningen för kvinnans politiska rösträtt. Och jag vill bjuda in er till ett storpolitiskt möte och demonstration den 1 februari nästa år 1918. Jag vill tacka arrangörerna för att jag har fått den här möjligheten att tala till er idag. Jag vet att det var ett kontroversiellt beslut. Och jag vill ta tillfället i akt att bemöta några av de saker som har skrivits om oss i pressen. De kallar ju oss ju gärna för suffragetter efter några engelska medsystrar. Och de säger att det inte bara är en tidsfråga innan vi också visar oss vara manhaftiga, brandbombskastande, byxbärande radikaler. De säger att vi är frigida och ofruktsamma. Och att vi är lössläppta och skamlösa. De säger att vi alla dras till andra kvinnor. Och att rösträttskvinna, det blir man bara om man är för ful för att få en kar. De säger att om någon kar nu sympatiserar med oss så är det bara för att vi har lockat honom med våra behag. De säger att vi är svaga och overksamma. Och de säger att vi är hysteriska när vi kallar till möten och debatter. Jag vill säga att vi är era systrar. Vi är era mödrar, hustrur, döttrar. Och det vi vill är inget annat än att stå vid mannens sida som hans like på vår rättmätiga plats. Om det finns någonting som kriget har visat, och Gud give att detta har varit det sista kriget, om det finns någonting som kriget har visat, så är det att vi kvinnor kan. Vi har arbetat i fabrikerna. Vi har kört automobilerna. Vi har spänt hästarna för plogen. Och vi har utbildat oss. Det finns nu kvinnliga läkare och journalister och kandidater. Det finns en kvinnlig Nobelpristagare i litteratur. Men dessa kvinnor får inte rösta. Och är de gifta har de en förmyndare. De säger också, nu senast i Svenska Dagbladet, att vi inte är vill detta med rösträtt tillräckligt mycket. De säger att vi är splittrade. Att moderatkvinnorna i det närmaste förbjudits deltaga av sitt fadersparti. Att de socialdemokratiska kvinnorna inte verkar kunna bestämma sig om inte de fattiga arbetaremännens lika rösträtt borde vinnas först. De säger att de våldsamma kommunisterna skulle helst vilja strypa borgarfruarnas nykterhetsförkämpar. Och att de kristna puristerna inte tål de frisinnade liberalernas prat om kärlek och rätt till kunskap om saker. Jag säger att vi är många och att vi därför är olika. Liksom männen kommer vi som från så många olika bakgrunder. Vi kämpar alla på olika sätt med den stora frågan om vad det är att vara kvinna och vad en kvinna kan vara. Och jag säger att trots alla dessa olikheter så står vi tillsammans skuldra vid skuldra. Och vi kommer, vi kan och vi måste överbrygga våra interna skillnader. För i slutändan så finns det ett som förenar oss och det är kravet på rösträtt för kvinnor. Om det finns någon herre eller dam i församlingen som känner en kvardröjande osäkerhet vid att bli publikt förknippad med rösträttskampen. Nu får jag runda. Så ber jag er, kom på mötet. Inte för er egen skull, utan för era barns skull. Era barnbarns skull. Era barnbarns barns skull som kommer leva och verka i nästa millennium.
Måtte de vara stolta över er. För det är de val ni fattar här och nu som lägger grunden till deras rättigheter, möjligheter och deras frihet. Kom och stå vid min sida den 1 februari nästa år.